Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag kör vi en vlogg som vanligt. Och idag är det sånt här vinter wonderland igen. Och det är kallt, men det är väldigt vackert. Så man vaknar upp med liksom en annan känsla när det är så här blått och fint. Och det är alla hjärtans dag idag, så glad alla hjärtans dag för er som firar. Hur som haver så ska jag i alla fall åka till ridhuset med Elise och rida lite ordentligt, tänkte jag. Jag har ju ridit mest ute, så tänkte jag skulle passa på och rida lite bommar om det finns möjlighet. Så jag har lite bråttom, så tänker jag köra igång. Elise, hon kommer där borta. Så jag ska ställa in dem och så gör ordning henne och sen så åker jag. Så åker jag allting sånt sen. Där kommer hästarna. De är ju väldigt nöjda, hästarna, för de har fått halm. Jag vet inte om ni ser det nu, det lyser väldigt mycket. Men de har i alla fall fått halm i boxarna. Så att det är varmt och gott för dem. Och de har ju då hela tiden någonting att äta. Och det gillar ju speciellt Kallio. Men jag tänker att jag gör ordning henne, så ses vi. Oj, shit, vad ljus det blir. Så ses vi helt enkelt borta i ridhuset. Eller kanske precis innan jag ska åka, tänker jag väl. Annars så ses vi borta i ridhuset. Nu är vi färdiga att dra oss. Elise står och solar. Alltså, hur härligt att äntligen solen står så pass högt liksom uppe på himmelen. Nu ser inte ni, det finns så jävla ljust. Så att det faktiskt når våran stallgång. Så himla härligt. Slipper man och alltså verkligen frysa ihjäl. Ja, det här är ju inte jättebra. Men nu åker vi till ridhuset helt enkelt. Hallå, hallå, hallå. Vi kör en liten voiceover på det här. Det kommer inte vara fantastiskt roliga videos, för de är filmade från läktaren och ja. Men jag måste bara berätta att fy vilken ful sits man har när man tittar på sig själv ovanifrån. Man ser ju allting. Så att jag är superkritisk av min sits här idag, det kan jag säga. Så att det jag gjorde var att jag, det är lite annat folk här i ridhuset idag, så att vi var tyvärr inte själva. Men jag red lite över bockar och då var det de här två som är på långsidan som är vid läktaren. Och då är det ett 18 meter emellan de två, inga konstigheter. Så här värmer jag egentligen bara upp lite i galopp. Och Elise skötte sig fint. Hon var väldigt duktig, alltså hon var pigg för att det var andra hästar, men hon, nu har jag ridit lite så att hon skötte sig hur bra som helst efter att jag hade liksom värmt upp henne ordentligt. Så att det var ändå skönt att hon kunde koncentrera sig, så vi fick ut någonting av det här passet i alla fall. Nu ska vi se, men nu börjar jag att rida lite markarbete då. Och först och främst, alltså korta tyglarna. Alltså, varför har jag så långa tyglar? Det är väl typ 5 språng här emellan, en lite framåt, 6 normala och 7 korta. Så jag rider på 5, 6 och 7. Nu tror jag att jag rider på 6 språng kanske. Återigen, väldigt långa tyglar. Som gör att min lilla pisk, den bara petar rätt ut. Jättevackert. Och sen tror jag att man ser på den här videon. Kanske. Jo, man ser lite grann att jag liksom, min överkropp är verkligen stilla. Och det är för att jag är lite svag i min överkropp, I guess. Vilket gör att jag orkar inte hålla emot när Elise blir lite stark. Så att när jag gör förhållningarna så rör jag på överkroppen istället för att hålla emot. Typ där. Nej.
Se inte till att filma er ovanifrån. Det kan jag säga. Man blir inte glad. nej. Jag tror jag tar det här igen samma. Om det nu var 6 språng kanske. Ja. Och den där pisken igen som petar ut. Ja, 6 språng. Ja, hon var ju jämn och fin i alla fall. Sen tror jag att jag kommer sista gången här. Nej, det är inte sista gången. Vad gör jag nu då? 7 språng eller? Ja, hon är ju väldigt duktig på sin korta galopp nu i alla fall. Även om hon spänner sig lite över första bocken här. Hon är liksom försöker att rätta upp mig. Ja, just det här var en halt, ja. Precis. Jag brukar få göra en halt ibland för att hon ska lugna sig och inte fortsätta springa när jag gör liksom förhållningar. Och klippet innan såg ni hur jag rörde på mig igen. Men här tror jag går väldigt, väldigt bra. Det här är nog sista. Ja. Men sen där liksom, över den sista bocken. Varför lutar jag mig så mycket framåt? Vad håller jag på med? Ja, tack för mig. Tack för mig. Hej då. Så, nu har vi ridit. Vi håller på att skritta av utomhus. Väldigt mysigt det här vädret. Det känns faktiskt som att det är ganska varmt. Men det är nog inte så varmt. Det är mest att solen ligger på. Men Elise skötte sig jättebra tycker jag. Hon var lite spänd i början och var lite hoppig och sådär. Och sen så var det lite andra folk i ridhuset och då blir det lite extra roligt såklart. Men sen tycker jag hon skötte sig jättebra. Sista gången vi hoppade över, eller red över de här bockarna, så gjorde hon det jättebra på korta språng. Så då blev jag jättenöjd för jag hade upplevt hela passet att hon hade dratt lite. Så jag blev väldigt nöjd när hon verkligen bara slappnade av i nacken och bara kände hur hon lyssnade. Så då var det liksom vårt mission avklarat där och då kände jag. Så det var jättekul. Så nu ska vi åka hem och mocka eller skaffa mat. Och ja, det är väl det. Eller ska gå ut i hagen igen. Så ja, så gör vi. Eller Elis, är du nöjd? Ja, jag ser ingenting så jag får hoppas att ni ser något. Men vi kom hem för en liten stund sen och det är jättevarmt här på våran stallgång. Så att det känns som att det är typ 10 grader eller någonting. För att solen har ju stått på här hela dagen i princip. Och Elis hon passar på att sola lite. Så att jag har gett henne en lång rykt. Ja. Och hon har fått liksom stå och lufta pälsen lite. Och så har jag gjort rent hovarna. Så nu ska jag ta på henne täcke och så ska jag mocka hennes box. Så ska hon få gå in och äta lite. Och ja, men jag känner typ att jag vill ta vara på den här tiden lite. Det är väldigt mysigt att stå här och greja och inte frysa ihjäl liksom. Men solen kommer nog försvinna om kanske en halvtimme, 40 minuter. Då går han nog ner bakom träden där borta. Så jag får passa på. Jättemysigt. Eller hur, Elise? Ja, jättemysigt har jag det. Jättemysigt.